hörni! Idag kommer det bli en till sån här kort video. Och idag tror jag faktiskt att det kommer bli det också. För förra gången sa jag att det skulle bli en kort video och den blev typ 23 minuter. Men den här videon tror jag kommer bli väldigt kort. För jag ska bara beskriva hur jag gör rent mina gelépenslar. Och det här har jag sett från flera på typ YouTube och så här nail artists när de har berättat hur de gör det. Så vi kör igång direkt. Okej, så idag ska jag alltså visa hur jag gör rent mina penslar. Och det är den här jag ska visa hur jag gör rent idag. En helt vanlig pensel från Nageliganten. Kan länka dem i beskrivningen. Och så tänkte jag visa med min Low Heat Builder Gel Pink. Nagellackborttagningsmedel från Apollosophy? I don't know. Och sen har jag en färgad gelé från Color It som jag tror jag har köpt på Fyndiq som jag ska visa med. Okej, så då gör jag lite olika när man har använt färg eller om man har använt vanlig builder. Och när man har använt vanlig builder, om jag har gjort lite på nageln och grejer haft på, då när man ska göra rent penseln så använder man faktiskt bara vanligt papper. Och man bara drar av penseln på vanligt papper. Här har vi då papper och så bara drar jag av lite så här. För tanken är att det ska vara kvar gelé i penseln. För att annars så torkar den ut helt enkelt. Så det är bra att det är lite gelé kvar i penseln. Men man måste ju tänka på att man ska förvara penseln någonstans där det inte kommer träffas av solljus. För då kommer ju gelén att liksom stelna i penseln och då går den inte att använda längre. Så ha penslarna i någon låda där det inte kommer in något solljus. Och så ska man ju då ha kvar lite gelé i penseln. Inte så att den är kladdig, men bara så att den liksom inte är helt torr heller. Men då är ju frågan hur man gör när man har använt färgad gelé. För då kan man inte riktigt bara dra av den, för då sitter det kvar så mycket färg i penseln. Så det ska jag visa. Så då tar vi lite färg på penseln. Så, och nu säger vi att jag har liksom jobbat in färgen i penseln under ett tag. Om jag då bara torkar av så kommer det finnas mycket färg kvar i penseln. Så det jag ska göra nu är att använda min nagellackborttagningsmedel. Och det här gör jag ju bara då för att få bort all färg. Och som ni ser så finns det ganska mycket färg kvar även fast man har dragit av det på papper. Och nu har jag faktiskt inte använt den här penseln liksom på naglarna och fått in färgen verkligen i penseln. Om man hade gjort det så hade det kommit bort mycket mer färg på den här lilla trasan. Men ja, man torkar bort all färg helt tills det liksom inte blir någon färg kvar på den här lilla trasan när man torkar bort det. Så när det ser helt rent ut, då är man klar med det steget. Och då efter det steget så tar man helt enkelt bara en vanlig builder, doppar nageln i, får in lite gelé i nageln, i penseln. Och sen så gör man som man gjorde innan, att man bara drar av det överflödiga här på. Och det här gör man ju då också för att om man får in mycket aceton och som är uttorkande i här där stråna sitter fast och låter det torka, då kan liksom limmet i penseln torkas ut så att stråna liksom börjar lossna från penseln. Och det vill man inte, så det är därför man tar gelé på penseln och bara drar in det i penseln. Så nu är penseln både ren och fortfarande återfuktad kan man väl säga från gelén. Det är det enda jag gör för att göra rent mina penslar. Så hörni, svårare än så behöver det faktiskt inte vara att göra rent sina penslar. Jag hoppas att ni lärde er någonting av det här, eller ni kanske redan gjorde så här, vad vet jag. Men ja, jag hoppas att ni har gillat den här videon. Vi ses igen i nästa video. Bye bye!